6 unga killar, en lång bit att gå och ett berg som ska bestigas. Satans sjukrygg. Så det är väldigt spännande. En annan burana nära till hans. Gör om, gör rätt. Jag har liksom ett fungerande ben. Nu ring helikoptern hit. Övertygad om att vi kommer fixa det. Okej, du vänder om. Sjuk kroppen från nacken ner till tårna. Man down. Det blir spännande att se hur det här slutar. Kebnekaise. Jag tror det kommer bli tungt, men jag tror det kommer bli en upplevelse. Aj! Men hur kommer det här sluta? Det får vi se i den här videon. Hallå! Mitt namn är David. Vissa av er kanske känner igen mig från förr på den här YouTube-kanalen. Jag har inte synts till här på YouTube på många år. Men idag är dagen då det sker. För tillfället så befinner jag mig på en helt underbar plats. Som ni ser, helt fantastiskt. Jag är här med 5 av mina kompisar och vi ska bestiga Kebnekaise. Nu när jag sitter här och filmar det här intro så är vi redan på bra väg. Men jag tänkte att det skulle vara kul att filma en video eller en vlogg av hela den här bestigningen. Vi får se hur det går. Jag har inte bestigit något berg eller varit ute och vandra eller hajka eller någonting liknande tidigare. Förutom scouterna när jag var liten. Men det var inte kanske på den här nivån och så sett. Men ni får nu följa med och se hur det går när vi bestiger Kebnekaise. Följ med! Vår resa börjar vid Nikkaluokta. Under första dagen kommer vi gå och ta oss hela vägen fram till fjällstationen, var vi kommer sätta upp tält och sova en natt till. Vi ska upp till Kebnekaise, eller vad heter det? Kebnekaise. Men vart fan är berg? Ja, vi startar just och jag känner det att jag ska måste ta bort jakko. Vad är filisen? Det är riktigt bra filis. Jag känner att vi har väntat på det här allt för många år. Precis. Aj satan. Vi ska alltså upp. Vad fan är berget? Upp. Dit. Hej, jag heter Theo och jag är här och vandrar i Nikkaluokta och Kebnekaise för tillfället. Och jag har varit och vandrat i Alperna tidigare flera gånger. Men det här är min första gång i Lappland. Och det är första gången som det är en sån här längre resa som är grejen. Så det är väldigt spännande och väldigt spännande att se den här alpina miljön här uppe i norra Sverige. Hur många 100 meter? Hej, helikopter. Okej, fortsätt. Ja, det är helikopter kommer jag vara om imorgon. Det, vad har du för filis? Jag tror att Zacke blir fullast ikväll. Ja, men jag håller helt med Theo i det här fallet faktiskt. Ja. Ja, men jag ser mycket lovande på det hela. Ja. Det är bra filis. Bra filis. Bra gäng. Yep. Sjukrygg. Så, hej, hur mycket kilsa är det här matkan? 19. Inte, alltså inte ens så paha. Men... Men hoppas att man har det i packningen. Jo, här är packningen som är jobbigast. Yep. Hej, jag heter Zacharias. Jag vet inte, jag tycker att den här vandringen blir kul. Jag är här och bidrar med positiv inställning och så tar vi därifrån helt enkelt. Jag har inte tidigare bestigit någonting, det är min första gång på ett berg. Men jag är övertygad om att vi kommer fixa det. Kommer bli hur bra som helst. Det känns helt bra. Helt bra. Helt OK. Hej, ska vi vända om eller ska vi fortsätta? Det är bara lilla vända till. Fuck it, vi vänder om. Vi tar det till slut och vi har kommit så hela. Ja. Okej, ska vi fortsätta vår matka. Ja, en liten paus. Jo, bra. Ja. Nåja, nu fortsätter vi. Fan, jag går till fjällstation.
17 eller 19 kilometer hit. Är det va? Ja, vi går dit, går upp tält lite utanför bilstationen, kokar lite mat, ställer i ordning alla väskor, lägger upp tältet och sen packar vi dagsväskan ut imorgon när vi ska på toppdagen. Ja, så imorgon är liksom det här toppday. Så idag ska vi bara gå till fjällstation och tälta en till natt. Ja, det här är Belkkala-toppen. Jag har bra tankar. Jag har försökt flera år med gänget. Det kommer av musik, vilket är Kaisu. Så verkligen erfarenhet har varit mycket till Örnsköldsvik och jag tror vi har mindre rada och mycket vandring. Någon gång ordentligt helvandring. Så tydligen finns det en båt. Ska vi hoppa på båten om 4 kilsa? Ja, nej vi ska inte hoppa på någon båt. Ja, alltså vi kom ju till vad heter det? Nikkaluokta igår kväll. Ja, så här såg jag ut när vi kom hit. För i helvete! Hänger ni med? Fan. Så fan vad här är fint. Ja, och vår plan är liksom att ta lugnt. Vi har inte bråttom. Vi kommer inte köra det här på en dag utan vi tar nu halva eller lite över halva matchen idag och sen resten imorgon. Jag tror allt kommer bli bra, men jag är lite skeptisk till att min rygg kommer hålla ända vägen fram till mål. Let's see. Hörni, jag tror vi hittar Narnia. Alltså det känns som att vi på riktigt ska vara i Narnia. Se på det här vyn. Fan fucking tastiskt. Damn. Var det gott? Ja. Här kan man vara. Alex, ska du också smaka på vattnet? Fan vad fresh. Hej, jag heter Alexander och jag är taggad på den här resan. Jag har aldrig varit så här långt norrut förr och jag har aldrig varit på en så här lång vandring förr. Men jag tror det kommer bli tungt, men jag tror det kommer bli en upplevelse. Jag tror det kommer bli jävligt roligt. Soligt, skönt. Ska vi upp till det här eller? Det här. Fram till höger, bakom det här som står upp till det. Okej, vi ska alltså bakom det här. Eller upp och bakåt. Ja. Alltså, jag är så jävla amazed över liksom de här views. Det här majsemat som vi går i. Och jag förstår inte varför jag inte gjort det här tidigare. Kolla. Fucking amazing. Ja, lever livet. Allt bra. Ja, så nu chillar vi ett tag. Ja, vad har du med? Ja. Vi köpte allihopa en öl som vi ska dricka på toppen, eller fjällstation. Fjällstation. Antidecka. Moro, Anton. Vi har aldrig bestigit ett berg förr. Det är bra. Vi har bra skap, vi är bra förberedda, vi har bra väder.
bli sist. Jag är glad när jag sakta börjar planera. Till exempel den resan att allihop kom med. Att mitt i att vi börjar ringa runt så allihopa som på. Ja, alltså jag är så jävla förvånad att vi allihopa är här. Ja, faktiskt. Ja. Fucking sjukt. För först vet jag ju att vi hittar läppar att vi ska vandra, för det här är inte... Vi har ju inte gjort tillsammans som jag tidigare. Nej. Jag brukar föredra solsemester och en tequila sunrise på beachen, men det här kan jag nog säga att det här är fan... Om inte har testat så test på. Andra pausen, vad är filisen? Helt bra, lite tyngre. Ja, Alex? Ja. Totte? Ja, vet jag. Det är bra. Zacke, vad säger du? Det börjar kännas. Det börjar kännas. Det här går fint. Ja, Antti? Det är bra. Helt bra. Fan, jag börjar känna liksom... Alltså benen börjar kännas lite, men inte ännu så paha. Nej. Det känns som man använder det nog. Ja. Alltså hittar vi ett magiskt ställe var vi kan koka mat så tar vi henne. Ett magiskt ställe. Såg ni Vittu Narnia? Och Vittu allting är Narnia. Ja, alltså vi är i Narnia. Sjukt. Ja. Men filisen är bra. Theo bara njuter. Hur många kurvor har du? Vad heter du? Medborst. Nästa år, Mount Everest. Visst? Japp. Hittills skulle jag rate det här 10 av 10. Vi får se imorgon vad jag säger. Det här är legit liksom en underbar kokemus. Alltså jag fattar inte varför vi inte har gjort det här tidigare. Och ja, för er som inte har varit hit så jag rekommenderar verkligen. Alltså jag är typ sjuk axlar. Nåja, nu fortsätter vi vår journey. Jajamän. Jajamän. Vi har tänkt att vi tar en paus ännu, sen gör vi lunch. Ja. Yes sir. Yes box. Man måste nog vara försiktig här var man liksom sätter fötterna för fan. Hur är formen? Bra! Vi är alltså ute efter några vattendrag. Jag är övertygad om att det här går till drift. Men det är nog bra med lite mer fart på än det här. Alltså min axlar börjar nog vara satans sjuk. Ja. Men no can do. Jatketaan. Jaksa. Vi tar det långt. Vi tar in liksom det här. Vad fan är majsen med på svensk? Utsikter. Vi tar in de här utsikterna och bara tar det launa. Alltså är dit någonstans som vi ska. Jag är inte helt hundra. Va? Dit? Okej, så dit ska vi. Rätt. Men det här, jag är fan så glad att vi kom på det här. Och filisen är ju ännu liksom på topp. Men vi får se. Är vi på topp och filmen är på botten? Ja. Ska vi ta vatten härifrån? Jag måste ta med det här vatteninspektör Theo Elenus. Ja, Det här är nog Totte kanske som mera får säga. nej, det är dugligt. Det här smakar Alltså för vatten. helvete, tills jag vill ha vattnet, ta vattnet och liksom inte vågar ta det. Ja. Ja, det ser nog ganska övertygande ut. Men det var dramatiskt. Jag är förvånad över hur bra det liksom ändå känns. Jag trodde att min rygg skulle ge upp liksom typ direkt. Men nej fan. Tredje pausen. Jag känner att jag måste ta en Burana. Jag har ju ryggproblem sen förr. Vad sa du Theo att det blir för mat idag? Då till lunch så kommer vi få äta tonfisk i kokosmjölk med ris. Yes, och vad blir det till middag? Middag så ska vi njuta av en salamipasta med parmesan. Med parmesan. Okei, no sit jatketaan matkaa, eiks vaan? Kyllä. Man visar var skåpet ska stå och så ger vi på bara.
Ei tää painaa yhtään mitään. Ei tunnu missään. Klockan är 12:15, 12:15. Och skönt att vi inte har liksom bråttom. Och det känns som att vi har varit på det här stället tidigare. Typ det första pausstället. Ja. Det är nog rejäl träning. Och inte är jag nu tränaren desto mer liksom mer än vanligt inför det här heller. Börjar ta emot. Axlar börjar ju. Ja, axlar börjar ju fan riktigt. Ja, just det. Jag skojar i det. Alla bekymmer med benen hade kunnat sjuka en av men alltså axlar. Ja. Ja, nu har vi hittat vårt lunchställ och ser fan så bra ut. Ja, här ska vi laga lunch tänkte vi. Får jag sitta i en minut? Vet ni vad jag tänkte? Jag tror jag kommer knäppa en Red Bull. Det här var blöjt. Vatuflasku har läckt. Uh-oh. Korken var på sned. Fuck. Det är vitt. Jag har det runt halsen så inte ska flyga iväg. Jackpar. Jag vet inte vad som har tagit den. Vad gör du? Nej, det blir lite matlagning. Mhm. Det blir kockning med Zacharias och Totte. Ja. Mm. Tackar. Ja, så det går bra. Aj! Så, jo, det går bra. Fucking amazing. Kniv kan du få. Okej guys, nu har vi fått laga lunch. Theo, vill du berätta vad vi har? Det här är samma som senast. Är det gott? Vi har inte provat än. Men det ser mycket bra ut. Det ser lovande ut. Ja, det börjar blåsa annars lite. Jo. Men vi klarar oss. För er som vill ha ett lifehack. Sätt plastpåsar så här. Och så sätter du maten dit så behöver inte du disk. Thank you. Typ 2 timmar eller något. Vad ska jag göra med det? Yes, that's enough. Thank you. Är du säker? Ja. Ska vi äta mat i det här fantastiska landskapet. Tonfisk, ris, kryddor, banger. Hej, hur smakar maten hörni? Det här är skitgott. Super. Jag funderar att är det månne ett ålderstecken det att man riktigt kommer som Nå niin, nu har vi käkat och nu kokar Totte lite kaffe va? Tror jag. Totte, visst kokar du kaffe? Visst kokar du kaffe? Ja. Så vi tänkte dricka en kaffekopp och sen så fortsätter vi matkan mot fjällstationen. Alex, hur känns det? Riktigt bra nu samman fick en kaffekopp till. Ja, det ser riktigt mysigt ut. Nej nog. Det blåser lite på den. Ja. Mm. Börjar ta emot på kroppen mot Filisen är ännu på topp. Men vi är inte ännu på topp så let's go. Är vi mätta och belåtna? Ja, ja. Jag är typ lite förvånad och glad över att inte någon har ännu något skavsår alls. Vi får nu se hur det blir framöver ifall vi behöver ta fram skavsårsplåster mot M10. Toivotaan ettei. Vi får hoppas på det bästa. Men än så länge så är allt under kontroll. Alla mår bra, Filisen är på topp. Och ja, kroppen tar ju lite stryk men inte ännu så paha. Att vi fortsätter bara. Vad hittar du? Stora larver. Stora... Vad fan är det? Larver? Ja. Stora larver. Respektera det här djurlivet. Ja. Jag har alltid tänkt att jag skulle klara av att vara med
Robinson eller vad heter det? Erikoisjoukot eller något liknande program. Och jag började fan tro att jag skulle klara det. Det var typ Amazing Race. Fan ja. Börjar kännas. Vad känns det? Axlar. Nå, kämpi päällä nu vaan. Anna mennä. En fot framför andra. Oh. Allt bra? Allt bra. Ja, ja. Se, allt är toppen. Dit någonstans så ska vi nu, tror jag. Hur mår du? Ja. Axlar. Mata på ännu stolten. Jo. Jo. Mata på. Hur hög tror ni det här är? Alltså nu är det minimum 4 meter. 4 meter, ja, minimum. Ja, alltså 4 meter uppåt. Det ska vara typ 8 till och med. Ja, nu kan det vara 8 meter och så får vi som uppåt kanske till en 1000. Ja. Nu hittar vi en meditationsplats. Paus. Vad är Filise? Bra. Bra. Yes. Kämpa på. Kämpa på. Nu är du tung. Har du sitter med din öl fram på varenda paus? Ja, den kommer mer och mer ut ur fickan. Så länge Är den går här. det suget som börjar komma? Ja, alkoholtanden verkar. Ja, jag gör ju inte reklam för någon alkohol inte, men planen är ju nog att vi ska knäppa en öl när vi kommer till fjällstation. Börjar Jackie vara redo? Ta vidare. Alla dagar i veckan. Ja, vi närmar oss hela timmen. Det känns i benen. Jag börjar ta på nu. Ja, där. Här kommer de. De 3 musketörerna. Ja, det som jag diskuterade lite med Antti och Zacke redan var det att när vi far upp på berget så det är ju liksom brant uppförsbacke. Så då är det verkligen inte någon idé att fara snabbt. Nej, verkligen. Att då är det liksom, man tar det lugnare än vad man skulle vilja ta det, speciellt i början. Det finns flera orsaker för det här, men kanske det viktigaste av dem är det att man vill alltid spara lite energi liksom i lager. Problemet kan vara det att om du kommer upp till Kaffedalen och då är den ganska trött. Så om vädret är perfekt och förhållandena är perfekta, inga problem. Du kommer upp till toppen och tar dig hem, inga problem. Men om det blir dåligt väder och du har lagat dig trött där färdigt, så då kan du ha på riktigt problem. Det börjar vara lite högre upp nu och det blåser lite mer, men det är inte ännu allt för kallt. Nej, du säger ingen. Okej, så vi ska alltså vänta nu. Dit någonstans ska vi. Alltså, jag börjar nog ha sjuk som axlar mycket. Allt annat är liksom typ fine. Men axlarna börjar nog ta emot. Du ska experimentera mer med det här masseringen på höfterna. Torka mango. Fan så god. Fan vad jag säger fan hela tiden. Jättegod. Nåja, nu fortsätter vi vår matka eteenpäin. En fot framför den andra. Jajamän. Jatketaanko? Yes. Bravo! Aj. Man märker nog att Jackie börjar vara trött och helt slut. Vi har gått nu en bra stund och inte sagt typ ett ord. Så det börjar nog kännas och det märks. Men fortfarande helt bra med sol emellanåt. Nonni. Jag börjar känna att hela kroppen är nog helt... Det känns. Speciellt benen börjar nog kännas helt... Det blev lång kilometer. Ja. Men vi är snart fram. Ser ni hur fint och solen är? Det blev bara längre och längre. Nå, hur mår det? Bra. Det är bra, det är bra. Helt okej, helt bra. Bra. Ja, Ja. det är bra. Nåja, nu har vi tagit oss hit.
Vad är filisen? Skönt. Det är bra. Det är bra, det är bra. Det är bra. Ja, nej, det är nog. Det är skönt. Det är skönt. Fröjt. Känns bra, ska vi kunna få laga lite mat. Ja, laga mat och hit sätta upp tältet. Rannekeita, Huvipuisto. huvipuisto. Linnanmäki, Rannemäki. Bra. Känner nog att jag måste ha en brana för min rygg ännu. När vi kommer till tältet. Har du hittat tältplats? Vi hittar 2 ganska någorlunda lovande platser. Ja. Så vi måste börja ta dit med grejer. Okej, nu har vi hittat vår tältplats. Där. Där. Och där typ. Det här blir bra. Det här är nu den här vyn som vi har här. Det är helt fantastic. Vi gick 19 kilometer hit och känns helt bra. Nu håller pojkarna på att lägga upp ett av tältet. Det stora tältet. Det är stort tältet. Och snart ska vi då få och laga mat. Och jag tror vi kommer laga mat inomhus vid den här stugan som finns istället för att laga utomhus. Just because we can, så att säga. Okej, tälten är upp och maten nalkas vara klar, så nu ska vi ju käka. Ja, dit ska vi imorgon. Någonstans. Ja, Theo har fixat mat. Här har vi pasta, penne med Con salami, con salami. con peppar. Och så är det kryddningen är peppar och herbamare. Och så har vi parmesan också. Parmesan. Kocken rekommenderar att man river på parmesan på. Då packar vi väskorna för toppturen som vi ska få imorgon. Yes, nu ska vi få sova. Vi var duscha. Fan så skönt. Jag vet inte om ni hör hur jag blåser, men jag blåser som fan. Och kommer antagligen börja regna i natt. Och säkert imorgon. Det blir spännande att se hur det här slutar. Ja. Och godnatt. God morgon. Klockan är nu 6, 10, 11, 6, fan, 6, 11, 11 över 6. Vi ska nu börja ställa oss mot toppturen. Eller först ska vi äta gröt, tror jag. Vad är filisen? Kallt. Trött. Zacke, vad tänker du? Alla kan och alla vill. Får se hur det här slutar. Vädret är nog som inte bästa. Ja, som sagt så idag ska vi då till toppen. Vi får se hur det slutar, för vädret är inte så jättebra. Blåser som fan. Och kommer antagligen börja regna. Så vi får se. Mikä fiilis? Satan, känns som att det skulle vara krapulapäivä. Ja, hon sovi helt bra. Lite kallt. Satans kallt. Lite kallt bara inte bara. Joo. X. No joo. Levedy. Just. Just. Antti Levedy. Sover du eller? Okej. Antti sover ännu. Nu ska vi ännu äta morgonmål. Och så lite sol i alla fall. Till och med en regnbåge syns det, så att kanske det här blir... Kanske det här slutar helt bra ändå. Får se. Nu får jag i alla fall köpa en fjärrkarta. Då kan ju någon annan göra det också. Nu har vi startat på väg mot toppen av
Kebnekaise. Nu får vi. Det lilla bättre till. Nu är filisen lite bättre än på morgonen i alla fall. Så får nu se hur filisen är om ett par timmar. Nu ska vi upp på Kebnekaise. Så kan jag där. Satan. Skönt med idag är att vi inte har med några rinkor, så vi har bara liksom en liten väska istället. Men det är lite värre terräng att gå i idag, så nu är det ändå bra. Vad sa du att det fanns i regnbågens ände? Så 900 turbo. Jo. Länge. Kebnekaise. Ja, okej. Vi är på Västmanland. Första pausen. På 1 kilometer. Jag börjar känna mig lite yr. Så måste stanna och ta snack. Jag skulle kunna snacka lite, ja. Hello. Sömnen jättigt. Vilket sätt? Vilket sätt? Vad går här? Det var just det. Ja. Hur går det? Det går fint. Men lite tungt. Nu har vi en lång bit ännu att gå, så att säga. Vi ska dit, bakom någonstans. Det känns ganska ordentligt i benen faktiskt. Men vi går vidare. Idag är det nog mer krävande jämfört med igår. Den här terrängen är ju liksom inte lika platt som igår, om jag säger så. Keep on fighting. Snö. Ja, jag bötte regnar och regnar inte, men det liksom kommer dugga. I don't know. Lång bit att gå. Absolut. Alex funderar på att svänga tillbaka. Alex, vad säger du? Måste jag säga något? Ja, jag tror nästan. Ja. Ja, vädret är tungt, det är krävande förhållanden, men fysiskt känner mig riktigt bra. Jag börjar ha sjukt i knä, så jag får se hur långt jag får. Jag är nog skeptisk i slutet. Har du flöja? Bra jobbat så det. Vi ses vid kväll. Hjälpstation. Vi ses i baren. Jag dricker många öl nu. Lycka till på din hemfärd. Vi ses ikväll. Och ja, vi fortsätter. Vi kör vidare. Ja. Efter många omvänd och en diskussion så vände Alex om och vi fortsätter. Det kämpar på bra, men det här väderförhållandet är inte så jättebra just nu och krävande, fysiskt tungt som fan. Så vi ses med Alex sen senare ikväll. Vi står nu och funderar lite hur vi ska korsa det här. Ganska... Det finns inte så många ställen att korsa på och vi ska dit över den här bron. Känns det bra? Ja. Update. One man down. Vi tänkte nu ta en liten paus. Hur är filisen? Säkert är jag. Det är bra. Det är bra. Känns lite i benen. Ja, Det är tufft men det går. det är tufft men det går. Antti, Det går nog.
Det går nog, ja. Ja, nej alltså. Helt klart så är nog Volvo V70 bästa bilen som finns, tycker jag. Det är nog, Ja. jag skulle säga att det finns några bättre bilar. Ja, men hur mår kroppen din? Kroppen? Jag vet inte, det känns bättre så mycket. Okej. Vi har kommit därifrån. Och ja, vi ska upp för det här. Och så bakom tror jag, så någonstans. Ingen aning vart vi ska samfalla. Mitt knä börjar ta emot, verkar i knä. Kan man ta Burana för knä? Ja. Yes. Nu fortsätter vi vår matka. Visst. Matställ. Matkan. Matställ. Oj vittu, nu ser vi. Kyllä jag sa, vi perkele. No hei. Så vi ska liksom upp. Och hur heter det till först? Det är svagigt. Vi står nu och överväger om vi ska ge upp just för att jobbigast är sen att komma ner. Men, komma bort. Totte kommer vänd om. Och vi andra fortsätter i alla fall en bit. Jag kommer Okej, Zacke kommer också vända om. Zacke för då. Nej alltså, kroppen orkar inte mer. Huvudvärk och trött. Okej, bra. Jag kommer inte ta mig tillbaka med honom. Tillbaka, ta nu lunch här innan finns det. Ja, vi tänkte vi Gå tillbaka. en svag insats. Vi har kommit kanske en tredjedel upp mot toppen. Men i det här vädret, jag kommer svänga om. Alltså jag tror, jag måste ha ursäkt. Jag är bara så trött liksom på det. Det här kommer inte gå. Det suger. Väderförhållanden och sen när vi ser hur högt vi ska ännu och sen när vi ska tillbaka, det känns jobbigast. Så Zacke, Totte vänder om. Antti, vad gör du? Vädret troligtvis om. Okej. Antti vänder också troligtvis om. Jag ska upp och vända. Jag följer med till en bit. Se om jag kommer upp till toppen eller inte. Tack. Okej. And then there were two. Vi fortsätter vår matka. Yes. Ja, snackpaus. Och sen fortsätter vi nog, men sen kanske vi siktar in oss på någon lunch framöver. Om vi hittar något passligt ställe. Blåser som fan. Och vi ska ännu upp dit någonstans. Yes. Nu har vi kommit upp till toppen av... Vad heter det här berget? Nu heter Virrenvarre. Okej, nu har vi kommit till toppen av Virrenvarren. Och... Fan, mitt knä tar nog emot, men det är liksom... Det är jobbigt, men ei voi mitään. Vi fortsätter vår matka. Vi har tagit oss till Kaffedalen. Ser ut så här. Dit ser man lite... Oj. Ser man lite sol kanske. Och nu tänkte jag att vi gör red curry. Jag har en annan, jag har biffgryta. Biffgryta? Ja. Okej, jag ska ha thairen. Nu kommer det äntligen lite sol också. Smakar det bra? Det är gott. Fan ja. Bra. Thai curry. När vi har ätit så ska vi fortsätta dit och ska vi upp mot toppen, va? Ja. Ja. Det är bra. Yes, nu ska vi äta. Ja, nu ska vi gå vidare och vi far ditåt. Vår plan är väl att vi kommer ta oss till toppen. Ja, vi fortsätter. Okej. Nu har vi tagit oss en liten bit och vi stannar nu bara och ser på de här vyerna här. Vi har nu gått upp här. Där någonstans satt vi och åt. Se på det här. Bam. Och så ännu hitåt. Se. Wow. Vad är filen sen det? Det är helt bra. Helt bra. Ja. Alltså mitt knä blev lite bättre efter att vi satt och åt. Nice. Men verkar nog som fan ännu. Och vad fan gör en fiskmås här? Hallå? Bara sten. Sten hela vägen. Ja, vi sa just att en sak är säker, att vi tar en öl när vi kommer tillbaka.
Visst. Absolut. Kyllä. Vi har en bit kvar ännu. Ja. Vi kör. Vi kör. Härligt. Och här blåser det ju inte. Ja, här är det helt vindstilla. Helt vindstilla. Men ni ser ju vilken terräng vi går i. Bara sten. Bara sten. Men jag kan nog säga att jag skulle inte klara mig utan de här stanarna. Den här stan har ju Fan. jätteviktiga. Tror du de är håller på med nu? Jag tror att Zacke och de håller just på att komma ner till den här ganska platta delen. Ja. Alex börjar nog vara tillbaka. Jag tror Alex är tillbaka. Ja, kom. De där var första personerna vi såg på jättelänge. De sa att vi skulle ta det lugnt på toppen. Var försiktiga. Vi ska fara upp ditåt ännu och det finns en stuga någonstans som vi ska kanske få in och checka läget också i. Ja. Det här blir bra. Vi hittade den här första toppstugan. Okej. Så här ser det ut. Allt bra. Allt väl. Allt väl. Ja. Nu har vi sett den här stugan i alla fall. Ja. All right. Men vi fortsätter tillbaka. Ja. Nej, tillbaka. Inte ännu. Vi fortsätter. Vi fortsätter vidare. Ja. Yes. Har vi tagit oss upp. Nu går vi väl på glaciären. Nej, inte ännu. Det är bara snö. Det är bara snö. Men vi har i alla fall kommit upp hit. Nu är det bara snö och vind. Och ja, lite jobbigt. Ja. Men vi ska upp ännu. Yes. Jag ska ta en matka. Nu är vi på toppen av Kebnekaise. Ja. Och vi får upp också här. Och nu kommer vi fara ner tillbaka. Jens, moi. Nu har vi vänt om och är på väg tillbaka. Planen är att vi stannar vid den här stugan som vi bara kollar till. Tar en liten paus och sen så fortsätter vi liksom hela vägen tillbaka. Det är ju ett bra jobb här. Fint. Framåt. Nåja, vi får tillbaka till stugan. Chilla här en stund, sen går vi vidare. Ja. Hur känns det? Det känns helt bra. Det var skönt att vara här inne. Skydd från vinden. Lite varmare. Ja, och lite paus. Vi tog av oss skorna också för första gången nu idag. Ja. Nu går vi vidare. Eller vi går tillbaka. Och filen är på topp. Vi har varit på topp. Jajamän. Och nu ska vi bara ta oss hem. Eller tillbaka. Och jag tror det kommer vara ganska jobbigt att gå neråt. Så att jag kommer inte filma något mycket här nu framöver. Så här ser det ut. Ser inte något framåt nästan. Vad fan säger man? Ses på andra sidan. Ses på andra sidan. Ses där nere. Ses där nere. Okej, vattenpaus. Min ankel börjar ta sjukt som fan. Mitt knä är sjukt. Som tur är det på samma ben så jag har liksom ett fungerande ben. Får ring helikoptern hit. Vittu. Fysen är helt okej. Känns nog i knäna lite det här vägen ner. Det är ganska tungt. Men vi ska klara det här. Jep. Vi har gått ner och upp för Kaffedalen. Och nu börjar vi kännas helt liksom så här att vi är på väg tillbaka. Pausa nu här är ja. Att det snöar och blåser som fan. Nåja. Känns som att vi är på jorden igen. Där vi ser lite grönt. Vi ska nu bara ner dit och sen ska vi sen dit. Och det var någonstans därifrån. Där som de andra lämnade oss. Eller vi lämnade dit. Eller hur man nu säger. Hej mota, solen skiner här nu och vi börjar vara inte framme men vi är på bra väg. Ja, vi börjar vara på bra väg. Vi har en liten bit att gå ännu och det har regnat nu typ resten av, eller som hela vägen ner i princip. Vi har tagit oss över vatten och helt den här samma vägen som vi kom. Och nu ska vi ännu liksom
ner dit och sen till vänster tror jag det var. Ja. Kyllä, så ja, jatketaan. Det gör vi. Ja. Nu är vi snart tillbaka till fjällstation. Ja, det är vi. Vad har du för filis? Filisen är nog helt okej. Blöta skor, Ja. trötta fötter, trötta knän. Men annars helt okej. Ja, liksom allt är bort. Allt är bort. Ja, se nu en sista gång på det här utsikten. Det är jävla fantastiskt. Vi får se hur vi mår imorgon efter allt det här. Vi är jävligt glada att vi gjorde det här, men jag är också jävligt glada att det är över. Ja. Att nu ska vi, när vi är strax tillbaka, ska vi ta en öl och hoppa i bastun. Ja. Ja, hej. Yes. Vi är klara. Bestig Kebnekaise. I alla fall 2 av oss. Och nu har vi ätit morgonmål och vi kommer gå vandra tillbaka till, vad heter Nikkaluokta idag. Och idag är det helt bra väder hittills. Kommer säkert regna en del senare, men ja, filisen är ännu på topp och allt känns riktigt bra. Nu packar vi undan och ska ta ner sista tältet. Där kommer min cutie. Just kidding. Vi är vilt different och vi ska gå hem. Eller gå tillbaks istället för att ta någon helikopter. Nåja, nu har vi påbörjat vår resa hem mot vad heter det? Nikkaluokta. Och solen skiner. Allt är bra. Han har annan burana nära till hans. Vad sa du? Han har en burana nära till hans. Ja, ingen aning vad min... Min rygg har tagit så satans stryk. 7 kilometer. Första pausen. Och jag mår. Yes. Jag har så satans sjuk rygg. Ja. Ei voi mitään. Ei voi mitään. Eteenpäin pitää mennä. Jep. Vi tar av oss till t-skjorta för det börjar nog bli varmt. Vi tänker vi ta en paus ännu före vi stannar för lunch. Min rygg, jag poppar pils, jag poppar mina pils, så min rygg börjar kännas redan nu lite bättre. Men ja, och knä mår helt OK idag. Så ja, vi fortsätter. Har du på båda sidorna det här? Jag tänker att jag och Theo var upp dit någonstans var jag och Theo upp i molnen igår. Att ganska sjukt att tänka. Hej vacker. Att ja, att dit. Vi börjar vara på det sista. Vi har nu ätit lunch och ja, vi har ännu en bit att gå. Vi kommer ta i alla fall några pauser ännu. Vår resa håller på att lida mot sitt slut. Vi är snart tillbaka till Nikkaluokta där vi kommer sova sista natten och det har varit värt. Jag är glad att vi gjorde det här och jag är också glad att det är över. Jag tänker avsluta den här videon här för jag kommer bara filma matkan tillbaka och det är samma matka som när vi kom, så det är kanske inte så kiva att kolla på heller. Jag är glad, jag är stolt över oss allihopa och jag kommer definitivt vandra framöver igen. Kanske inte här i Kebnekaise, men i alla fall någonstans. Tack för att ni kollade på den här videon.
ni som orkar kolla på den ända till slut. Det var länge sedan jag gjorde en YouTube-video, men vem vet, kanske det kommer också framöver. Nu loggar jag ut här vid en fin jävla by. Ha det bra, hejdå! Ja, men det har varit några härliga dagar. Förstås en liten besvikelse att inte komma ända vägen upp på Kebnekaise. Kommer på nytt, utan tvekan, kanske nästa år. Men det var några dagar i gott sällskap, så jag ångrar ingenting. Och inte vet jag, får härifrån med bra feelings helt enkelt. Ja, vårt äventyr närmar sig sitt slut. Jag är jättenöjd, jag är jätteglad att jag och Dabbe kom upp på berget. Och jag är helt säker på att jag kommer att vandra kring de här bergen i framtiden. Ja, feelings är jättebra. Jag har jättemycket energi för tillfället. Jag kommer inte orka till slut 100%. Sjuk i kroppen från nacken ner till tårna. Jättebesviken med toppturen. Får ta på nytt nästa år. Hoppas på att komma upp på toppen då. Det har varit en upplevelse på gott och ont. Det är klart det är ju surt att inte man får hela vägen upp, men det är så otroligt fin natur här, så jag har nog varit värt det ändå. Det var tungt, kom inte riktigt ända upp. Nästa år på nytt. Det var definitivt värt det. Gör om och gör rätt. Yes. Syns nästa år. Ko